Uppgiften är publicerad och så plötsligt hör studenter av sig och säger att det inte går att lämna in. Jag ska visa dig några saker som du själv kan kontrollera för att kanske hitta felet. Det allra första du bör göra är att klicka på studentens vy. Och då ser du att studenten har alldeles rätt. Här är uppgiften, men det finns ingen knapp för att lämna in den. Det här är ett oerhört vanligt misstag. Jag skulle tro att de flesta lärare har råkat göra det någon gång. Jag har helt enkelt glömt att välja att det här ska vara en online-inlämning. Det är väldigt snabbt och enkelt åtgärdat. Jag klickar på redigera. Jag rullar ner till inställningarna för inlämningstyp. Väljer online och bockar för vad det är som ska lämnas in. Och så sparar jag. Och nu kan jag kolla igen i studentens vy. Och nu finns det en knapp för att lämna in. Det hade också kunnat vara att det var något fel med tidsinställningarna. Det hade jag också sett i studentens vy. Jag ska berätta om två andra inställningar som kan spöka ibland. Vi går in på redigera igen. Det ena är om studenterna ska lämna in en mediainspelning. Och så är det studenter som har gjort en lite längre inspelning med mobilen. Då kan de få problem att lämna in den därför att filen blir för stor. Ett sätt att hantera det på det är att tillåta både mediainspelning och filuppladdning. Meddela studenten att du helst vill ha inlämningstypen mediainspelning, men om inte det funkar så får de lov att lämna in som filuppladdning. För där går det att lämna in 4 gånger så stora filer. Ett annat misstag som kan ställa till problem ibland det är om du har valt att begränsa filtyper och sen har du varit lite för nitisk i vad du tillåter. Det är så här att om du skriver att du endast tillåter doc, då tillåter du faktiskt endast doc, alltså det gamla Word-formatet. Och alla studenter som har skrivit en modern version av Word kommer inte att kunna lämna in därför att de har docx. Om du behöver begränsa filtyper så ska du skriva samtliga tillåtna filtyper med ett kommatecken och mellanslag emellan. Så här funkar att skriva. Det här innebär att jag tillåter gammalt Word-format, modernt Word-format och PDF. Och det ska alla studenter kunna klara.